Jag heter Sanna Ekman, jag är skådespelerska. Och jag är med i Mord över gränsen. Ja, det är väldigt spännande nämligen för att... Vad hände egentligen på den där tiden? Och jag kan ju tala om att jag spelar en kvinna som heter Maria som är gift med Magnus. Och vi har väldigt mycket makt, ja. Men sen kommer det ju hit massa andra människor från Danmark och Norge. Och jag vet inte, de vill dela på makten. Hur gick det till egentligen? Och vem blev mördad och varför? Ja, jag vet någonting som ni inte vet. Det får ni ta reda på själva.